Nu ska vi träna på att dra kvadratroten ur talet 72 utan att använda någon miniräknare, alltså att göra det för hand. Vi börjar med att skriva upp 72 och sen faktorisera det så långt det går, alltså dra ur faktorerna ur talet. 72 vet vi att det är detsamma som 8 gånger 9. 8 kan vi faktorisera som 2 gånger 4. 9 kan vi faktorisera som 3 gånger 3. Vi kan fortsätta faktorisera 4 till 2 gånger 2. Nu går det inte att göra mer. Det vi har fått ut här, 2:an, alla de här 2:orna och 3:orna, det är primtal som vi inte kan dela upp mer. De här primtalen, det är ett par. Här har vi ett par. Och här har vi ett par. Man kan säga att det här bildar en kvadrat, 3 gånger 3 och 2 gånger 2. När vi vill ha roten ur, kvadratroten alltså, då behåller vi den ena trean. Vi håller den ena tvåan, behåller vi. Då har vi fått dragit ur kvadratroten där. Den här ensamma tvåan, den kan vi inte göra något åt, utan den får vi sätta under ett eget litet roten ur-tecken på det här sättet. Alltså roten ur 72 är detsamma som 3 gånger 2 gånger roten ur 2. Eller lite enklare skrivet 6 gånger roten ur 2. Och det är svaret.